Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till Bootleg Crazy med Johan Wallin. Och som vanligt så har han bihanget Bernt och blindtarmen Marco med. Som han gärna vill operera bort och göra paradgata och säga så här, det var skönt att slippa de där gubbarna, de bara tjafsar. Jag trodde han ville göra är det bra med er? Absolut. Ja, du har väl sportlov där uppe? Ja, det har vi. Inte jag, men sonen har. Ja, vad gör han då? Surfar han på plattan eller PlayStation? Ja, det är dator och så är det Xbox. Ja, det är ju är han Xboxare? Ja. Vilken loser. Han har fått det från sin far. Jag fick ju en sån här Xbox 360 en gång i tiden. Och men då var de ju bra. Sen dess har de ju varit losers. Ja. Nej, han har fastnat för den. Jag har båda konsolerna, men efter att jag började podda så... Har du inte tid? Jag har inte tid! Och då kom min Gabriel, min yngsta son som är, vad är han? Är han 27? Ja, någon sånt där. Kommer och säger till mig, hörru du pappa, jag är lite orolig. Du spelar inte längre. Jag har inte tid. Ja, men du måste ha tid att spela, du tappar det annars. Ja, det är sant. Men när ni pratar om Xbox så finns det ju en sak som är fantastiskt bra på den. Ni vet ju vad Blu-ray är, hela bunten. Och det fanns ett konkurrerande medium till Blu-ray som bland annat Microsoft var jättedåligt. Ja, men grejen är att ifall ni får tag på sådana där skivor, jag tror att de heter HD-TV eller HD någonting. då kan ni köra den i eran Xbox och ni får ju skivorna i stort sett gratis. Folk säger bara, snälla ta dem, jag har massor, bara den bästa Blu-ray-spelaren kom ju med PlayStation där en gång i tiden. Ja. Det var den bästa Blu-ray-spelaren samtidigt som du fick en nöjesmaskin på köpet. För den var väldigt hög kvalitet faktiskt. Mycket för pengarna på den tiden. Mycket för pengarna på den tiden. Är det bra med dig då, Bernt? Du var ju här igår. Ja, och det var ju fantastiskt spännande och trevligt för då fick vi träffa andra farbröder i samma ålder som oss själva. Så vi fick träffa riktigt fina lekkamrater. För annars är det ju som så att vi får ju bara träffa dem på distans. Jag menar Johan, han är ju långt bort i stan. Ja, men han tillhör ju gamla gardet. Ja. När är du född egentligen, Johan? 75. Ja, du ser, han är ju gammal han. Ja, men det börjar ju liksom att bli riktigt... Han är bara 9 år yngre, det är ingenting, det där går inte. Nej, för fan. Så jag kommer ta över en vacker dag när ni vill göra någonting annat. Nej, vi ska sitta på hemmet. Ja, det är bra. Nu ska vi prata podd. Vad har hänt med Kiss? De är döda. Fy fan, hur kunde det hända? Du brukar alltid bjuda på ett tema och sen är det nyheterna som kommer där. Ja, jag tänkte vi skulle grotta ner oss lite grann i Creatures of the Night-turnén. Vågar du med Bernt i panelen här? Ja, absolut. Det är bara snälla ord den här gången. Bernt hade ju direktkontakt med Vinny i telefon hela tiden. Ja, jag förstår det. Ja, nej, men som sagt, det är jag tycker det är en spännande tid och väldigt turbulent tid för Kiss just 1982. Och det är väl mycket som går emot bandet just den perioden. Men det är kanske därför Creatures-plattan är så pass bra. Ja, det sa du inte på ordet fritt där. Då var du väl mest inne på det här att Vinny räddade inte Kiss. Nej, och det ska vi säga nu. Nu kommer det. Vi har haft en omröstning. Ja. Har vi? 2 omröstningar. Och 2 heta frågor där Bernt tände till på båda frågorna. Nej, men jag som är så snäll. Och Bernt har förlorat. Ja. Ja, men det är också en vinst. Det vet ni. Ja, men sen upptäckte jag en sak som jag tänkte, det här var lite konstigt. Bernt har inte röstat. Nej, just det. Eller så har han ett annat Facebook-konto.
Han bulvanröstar med någon. Men ska vi dra upp resultatet på den där röstningen? För jag tror att den röstningen är nämligen stängd. Så de är bara öppna i 48 timmar eller något sånt där. Och som svar på din fråga, Marco. Nej, den där dök aldrig upp. Och så glömde du berätta det för mig. Men jag kan ju förstå varför. Du besökte vår NK-grupp lite då och då. Men det gör du. Men det gör jag. Men det är det här så som det ser ut på Facebook. Men ska vi säga här då hur det såg ut då? Då fanns de här alternativen. Frågan var Vinnie Vincent en nyckelperson för Kiss framgångar under en viss period? Och sen var det lite så här olika texter där under som förklarade lite vad han hade gjort. Då fanns alternativet Frälsare. Utan Vinnie inget Kiss. Den trodde jag att Bernt skulle klicka in. Injektion, förnya och vitalisera Kiss. Det var nummer 2. Medlem, ny gitarrist med talang för låtskrivandet. Och sen den 4, ingen roll alls, Kiss var bättre utan Vinnie. Och vilken vann utav de här tror du? Du som är Vinnie-experten och har direktlinan till Vinnie. Jag skulle ju säga att det är alternativ nummer 2 såklart. Alternativ 2 vann jag. Och 2 kom Medlem. Och 3 kom ingen roll alls. Och sist kom Frälsare. Oj då. Så att nu har vi dödat myten. Härligt. Räddade Vinnie Vincent Kiss. Nu är det dött, Bernt. Men Marco, hur ska vi då göra när vi har med honom och intervjuar honom? Ja, men då kan man prata om andra saker. Varför lämnade du Kiss och varför var du ett så stort problem? Han kanske har garderobs-issues han med, om man säger så. Men sen hade vi den andra omröstningen innan vi började. Det var det här Crazy Nights. Har för mycket av Bon Jovis sound. Ja. Och då fanns det bara 2 alternativ. Ja eller nej. Ja. Den har jag varit och röstat i. Och som jag brukar säga, den röstningen vann jag inte. Men det är också en röstning. Så du röstade ja där? Jag röstade att det var för mycket Bon Jovi. Aha. Om jag minns rätt. Gjorde jag inte det? Nu är jag inloggad som mig själv här. Vi ska se om jag går in och loggar in mig. Ska du avslöja hemliga röstningar? Nej, det är bara dig jag avslöjar. Det är ingen ska du ha. Det är bara för 2000 pers. Tack nej, så de har ändrat här nu, de fulingarna. Nu har det vad konstigt, de ska inte ändra på någonting och så ändrar de. Har de lagt till alternativet? Här ska vi se, ja. Ja, Bernt Måsson är på ja. Ja, du har Nils Bräcke med det på din sida också. Ser, tunga grabbar. Ja, och Magnus Johansson också en tung grabb där. Och Reine Arlin, en AIK-are med väldigt bra förnuft. Så han är en förnuftig människa. Så att han ska... Och jag vet att han och Johan brukar ha diskussioner. Men på nej-sidan var det väldigt många. Johan Wallin var ju där och har du varit och tryckt på nej, Mark? Ja, jag har tryckt på nej. Så att och vår kära vän Kim Epstein har också tryckt på nej. Och Henrik Bengtsson och allihopa här. Så att de är duktiga allihopa här. Men det roliga var väl diskussionen där många tyckte att han var ju kreativ och hittade på mycket saker. Eller nej, alltså Bon Jovi-skivan. Hur var det som skrev? Att det finns ju vissa likheter men den är inte så som man säger egentligen. Det var en som skrev en rätt så bra grej och sa det att Kiss var ju som vanligt sist på bollen. Så är det ju. Men då kan jag ju berätta för er nu som är lite Bon Jovi-inspirerade att Slippery When Wet har kommit ut igen med en bonusskiva med 7 stycken spår. Ja, men den ska vi inte lyssna på nu. Nu är det bootleg crazy med... det här är ingen bootleg. Jag glömde det, förlåt. Ja. Det var ju... Det finns säkert på bootleg. Ja. Men innan du börjar med dina creatures här, ska du dra upp dina nyheter då? Ja, jag skulle börja med att göra en rättelse från förra programmet. Vi pratade ju om Tokyo, att Kiss 95 spelade ju på Budokan. Och vi trodde ju inte att Tokyo Dome var byggd, men efteråt så kom ju det här igång och Kiss spelade ju faktiskt i januari 97 på Tokyo Dome. Så att det var inte 2001 som jag sa, utan de spelade även där 2001, men 97 var första gången inför 50 000 japanska fans. Okay. Så att rätt ska vara rätt. Ja, men då vet vi att den har funnits rätt så länge då.
Ja, jag vet inte exakt när den byggdes, om den byggdes 96 eller, för de spelade ju i januari 97 så att den bör ju ha byggts under 96. Eller påbörjats 95. Ja, för nu när jag tänker efter så kändes den inte så här jätteny när man var där inne i korridoren och gick. Nej. Nu när du säger det så att då är det inte så konstigt att man fick den här känslan att det var lite 90-talsfil, lite sån här betongfeelingen som det är på Globen, den där känslan. Då fick jag ju svar på frågan som jag inte hann ställa, nämligen att visst var det 2019 som du, Marco, var jag var inne i? där. Ja. Och det var inte så, och den är alldeles för stor för konserter, alldeles för stor. Ingen bra. Vi hade Golden Circle, som jag sagt, Kiss var inte stora. De var väldigt små när de stod där framme vid scenen. Och ändå var det Golden Circle, och vad de andra såg som var uppe på läktarna, det vet jag fan. Ja, det har ju kommit lite roliga nyheter i bootlegsvärlden, eller väldigt mycket om man. Så att jag har egentligen bara tagit lite grann, för att jag tänkte spara lite grann till nästa avsnitt. Men vi börjar med 74, Long Beach, 31 maj. Det är ju den här klassiska spelningen som gick bland annat på radio. Men nu har det kommit en soundboard-inspelning på vinyl. Men var inte den på radio tillräckligt bra då? Ja, jo det är det. Men man kan få bättre. Ja, absolut. Man har väl kanske hittat masterkassetten. Den finns i 4 eller 5 olika färger. Den har jag inte köpt, men jag har hört att den ska låta väldigt, väldigt fin. Så det är ett tips om ni stöter på den. För det är ju en klassisk Funderar du fortfarande på den? Nej. Jag kommer att avslöja sen varför jag inte lägger pengarna på den. Det som är kul med den konserten, det är att Gene Simmons har ju spelkort på sitt mikrofonstativ. Det finns ju väldigt mycket bilder ifrån den spelningen. Och som vi aldrig har fått någon förklaring på. Varför har han spelkort på mikrofonstativet? Han kanske inte hade råd med riktiga plektrum. Det var den tiden. Kan vara det. Det var dåligt turné. Nej, men det har jag liksom tänkt på under många år. För det har varit ute bilder från den spelningen i väldigt många år. Men varför har han just det? Och skulle vi fråga Gene idag så har han inget svar på det. Han skulle hitta på någonting. Och sen har vi, när vi ändå pratar om Gene Simmons, så kom ju hans Asshole ut på vinyl. Men det är ingen officiell vinyl. Nej. Nej, det är ju därför vi pratar om den här på Bootleg. Vem har gjort den där då? Står det vilka som har gjort det? Det står ingenting. Nej, de vågar inte skriva några bevis överhuvudtaget. Nej, det där kan vara känsligt när man tar... Är det de här holländarna som vanligt då? Säkert. Nej, ju med att det är en officiell studioplatta på CD så kan det ju vara lite känsligt. Och så fick man en medhavande poster som var väl rätt poänglös egentligen. Men... Alltså, vad var det för fel på den då? Vad var det för förknippat med skivan med den där då? Ja, ingen aning. Den där körde han väl inte på sin kampanj ens en gång? Nej. Men det är nog någon klassisk film, tror jag det där. Ja, det kan det vara. Ja, jag tror att det är någon klassisk film. Men då är det inte den Gene Simmons vi pratar om, utan då finns det en annan Gene Simmons som stavar på ett lite annorlunda sätt. Men de kanske har skannat in affischen och tagit bort någonting och lagt in det där Gene Simmons. Ja, det har de ju säkert gjort. Jag tror det är värt. Det är ett jättefint ljud på den faktiskt, för att vara pirat. Ja. Så låter den väldigt fint på vinyl. Så att gillar ni Asshole-plattan, vilket alla gör väl, förstår jag. Jajamensan. Så är den ju värd att införskaffa, för det är ju roligt att ha på vinyl. För jag tror inte att den kommer komma som officiell utgåva. Nej, det tror inte jag. Fast det var en stor säljare och allt det här. Och, nej. Ja, nej. Det känns som att den tiden har gått förbi. Ju med att det är ju, när kom den? 2004. Så borde man ju ha släppt den i så fall tidigare. Är det så? Pophouse, den finns i Pophouse lista utav viktiga släpp. Man ska aldrig säga. Nej, det aldrig. finns den inte alls. Nej, det är ett annat frimärke också. Ja, det är hans privata.
Nej, men den kan jag verkligen rekommendera. Att den låter, precis som Paul Stanleys Live to Win kom ju också på en sån här piratskiva. Den låter också väldigt bra. Men det tar vi en annan gång. Sen har vi den här som heter... Ja, just det, han dreglar där. Den har jag sett på de här olika sidorna där. Ja. Det är Philadelphia 24 mars 76. Oj. Och inspelningen har funnits förut ute, men det här är en komplett spelning och lite bättre ljud. Det är alltså en publikupptagning, men det låter väldigt, väldigt bra för att vara en publikupptagning. Den fick jag, vad var det, förra veckan. Det är en dubbelvinyl, finns röda och gula vinyler och gatefold. Oj! Så att... vad är det för brev i gatefolden då? Är det några nya brev då eller? Nej, det är en... Som Sergeant Koppar har skrivit? Ja, nej, det är en livebild. Det är en livebild bara, okej. Ja. Det var ju synd att de inte gick fullt ut och gjorde med nya noter. Ja. Sergeant Koppar har skrivit det. Ja, precis. Nej, men den var faktiskt riktigt bra. Och Peter Criss är grym på denna spelning. Alltså, tänk om han hade spelat trummor sådär 1996. Ja. Ja, men han hade ju en riktigt grym period från januari till våren där han... Sen försvann krafterna där lite. Ja, nej, han är riktigt, riktigt tajt och han slår hårt och det är liksom... Ja, men han är taggad, kan man säga. Han är som Ronaldo där, han pikar i karriären. Ja, precis. Ja, nej, och sen blir det överdribblandet och det går bakåt och han slutar i arabiska ligan sen Peter Nej, men Criss. jättekul faktiskt att man får tag i en sån fin inspelning där hela bandet är riktigt bra. Sen spelar de lite fel lite här och där, men sånt får man ta. Det här är ju också, det här vi pratat om för inte så länge sedan, det här Infinity-bandet som Peter spelade med parallellt med Kiss väldigt länge. Så att det är kanske därför som han är fortfarande så himla bra, därför att han är van att köra med två olika band. Med, vad heter han, Roger, och han höll ju på hela tiden. Det var först var det 2 månader eller 1 eller 2 månader innan Kiss officiellt var Kiss, då slutade han med Infinity. Ja. Så att han var väl van att dunka på i dubbla band. Ja, han var ju häftig på den tiden. Absolut. Och sen har det kommit en sån här, det är kanske inte alla som vet vad det är. I USA var det populärt med sån här 8-track. Och då har man släppt då The Daisy-spelningen från juni 73 har man släppt på 8-track heter de. 8-track, ja. Har du den? Nej. Jag har ju ingen sån spelare och inte betalar det var det jag tänkte. Hur många har en sån spelare? Ja. Jag är mer nyfiken på en annan sak, nämligen hur får de tag på materialet och vem gör 8-track-kopior idag? Det är väl någon kinesisk firma. Du menar att det är någon barn i Kina nu igen? Eller? Ja, någon barn i Kina som vevar i maskinen. Ja. Men den finns ju släppt, så där är väl bara en så här rolig grej. Ja, vad kostar? Är den dyr då att köpa? Ja, jag tror det var 2 kassetter eftersom man får ju inte plats med som en hel spelning på en utav sån där kassett. Så att det är 2 och jag tror att den ligger på någonstans mellan 600-700 kronor. Oj, aha. Så jag vet inte, jag fick ett erbjudande att köpa den, men samtidigt så tänkte jag att 600-700 kronor, det kan jag ju faktiskt köpa en vinyl för som jag kan spela. Kliade det lite i tarmen där? Ja, visst var det häftigt. Vad fick det att stoppa? Det vill jag veta. Vad fick det att stoppa där nu? Nej, jag kan ju inte spela den. Var det som avgör? Okej. Visst, den hade säkert varit jättesnyggt att haft i hyllan eller något sånt där, men nej. Jag kan ju säga så här, Johan, de är ganska fina de där innan de blir så här sunkiga. Men det finns ju inte bara sådana som man har i bilen, utan det finns ju stationära som man kan ha hemma och koppla upp till sin stereoanläggning. Så att, var det bra ljud på dem ens en gång? Vill du veta det verkligen? Jag vill veta, var det bra ljud på dem som på vanliga kassettband eller var det liknande kvalitet? Det var ju, på den här tiden så var det var ju 4 spår som man körde på ett band som, och du tänker att
något bredare än ett vanligt kassettband. Något. Okej. Så att du ska inte räkna med att det var mycket dynamik, men däremot så var det väldigt praktiskt eftersom i bilarna så, de här gick ju liksom spår efter spår efter spår. Det var ju liksom, vad man heter, non-rewind. Det vill säga att... Jaha, okej, de var som en CD, man kan bara ha den på repeat. Ja. Men den slår inte kassetten i ljudkvalitet. Nej. Men då är det ju totalt värd. Ja, det var bra Johan att du tog tag i. Ja, nej, som sagt, jag har aldrig kommit i kontakt. Jag har sett att de säljer ju gamla Kiss från 70-talet. En gammal skulle man kunna ha i bokhyllan. Det är lite spännande, men nytt, nej. För det är ju lite som du pratade om, Johan, att för jag vet både Alive 2 och första Alive så finns på sådana här edge-track. Det är ju dubbla, därför att det får inte plats helt enkelt. Men Bernt, ska du beställa en 8-track? Inte just nu. Just nu så är ekonomin en aning begränsad. Men du ville fundera på kakan i alla fall? Ja, men jag skulle vilja ha en stationär 8-track-spelare. Det hade varit coolt. Men du är ju inte frisk, Bernt. Att du ens en gång har det i dina tankar. Ja, men tänk 8-trackarna, hur stora och maffiga de var på sin tid. Så de var ju så här stora, liksom som en telefon. Och så tänk att den så att säga dubbelt så tjock. Ja, Snacka om nostalgiprodukt. Ja, lämna tracken. Innan Bernt börjar gå in och börja leta efter dem där. Ja, men jag vet en som säljer så att jag kan... Skicka länken till... Ja, jag kan skicka till Bernt så det är lugnt. Bernt får länk. Ja, det är bara köp. Ja. Köp 2. Så man, en att spara, en att klippa sönder då, eller? Ja, precis. Sen har vi Landover 30 november 75. Det är en Soundboard Master, har kommit på CD. Aha. Oj. Den hann inte jag beställa förrän den var slut. De trycks ju inte i 1 miljon. Var det på vinyl eller på CD? Det är på CD. På CD. Men det är väl bara bränna någon annans, men du vill ha själva produkten med... Ja, det går säkert. Okay. Sen har jag en till, men den tänkte jag skulle prata lite grann om. Men den sista är New York, 18 februari 77. Där har man hittat en soundboard till, men den är uppgraderad, så den ska alltså vara bättre än den soundboarden vi har haft tidigare. Får jag bara fråga dig det här, du säger soundboard, är det ett inneord i bootlegkretsar? Ja. Och säga, efter Kiss släppte soundboard så ska alla bootlegnissar soundboard. Ja. Vad blir nästa trendord sen då? Ja, soundboard deluxe. Den var ju det lät som ÖB eller något sånt. Nej, men jag ser ju redan det här framför mig. Det handlar ju om högupplöst soundboard. Alltså inte vilken soundboard som helst, den ska vara högupplöst. Men du kan ju inte skocka, det blir ju digitalt och fuskigt alltihopa. Ja, men det här känner jag igen. Man tar den analoga grejen. Ja, så ska AI hjälpa till. Ja, precis. Och det är ju som ett visst amerikanskt audiofilmärke som bara ger ut analoga LP-skivor med analoga källor, och så visar det sig att det var inte så mycket analogt det där, utan det var ju digitalt. Jag lyssnade ju på Alex sista del av den här bootleg-serien han har gjort. Han går igenom sina bootlegs lite. Då tog han upp en bootleg som jag fastnade i huvudet. Det var med Quiet Riot. Gitarristen, innan de var kända, så hade de ju gitarristen som gick till Ozzy, vad fan hette han Randy Rhoads. Randy Rhoads, ja. Och då ville man släppa en skiva från Dödsbot med hur bandet men så går de in och lägger in, de tyckte trummorna var för dåliga och allt det här, och så har man bara kvar gitarrljudet och så lägger man och Alex sa att det var ju totalt värd, och jag håller med om det. Då var det ju inte en tidsenlig grej. Nej. Det är inget tidsdokument. Det är jättekorkat. Bara de inte börjar hitta så på med Kiss här nu. Alltså, men det gjorde de ju redan från början. Det här låter inget bra. Men då är det Kiss själva som gör det, att inte fans håller på och puffar och sånt. Men vänta, det finns ju, det här är ju lite intressant.
de här Frankenstein-historierna nu. Det har ju kommit ut nymastrade Hotter than Hell. Jag är inte så förtjust i de där. Så att nej. Det gäller dig också, Johan. Jag kan tycka att det är roligt att någon lägger på det. Jag lyssnar 1 eller 2 gånger. Sen är det bra. Sen går jag tillbaks till originalet. Jag tycker de har ju fräschat upp lite gamla konserter från 70-talet. De är helt okej. De är helt okej. För jag fick bland annat av en kär vän en Kiss action thriller från 78. Kiss meets the Phantom of the Park. Där man har gjort om lite grann och det är högre upplösning så att det ser väldigt, väldigt fint ut. Den var riktigt häftig faktiskt. Jag har ju med en utav scenerna i en utav våra poddar där Gene Simmons fightas med polisen och sen går stuntmannen genom korvkiosken. Ja. Den är ju så jävla uppgraderad den där och har så fin kvalitet. Ja. Så att det blir riktigt spännande att titta på den där. Och den skulle jag kunna tänka mig på en så här hemmabioprojektor så här blåst upp och så riktigt häftigt. Ja, nej. Det är inte sådana grejer har jag ingenting emot, men när man börjar pilla på skivor och sånt där, det fanns ju en mening att det lät som det lät. Ja, så är det ju. Ja. Men tänk ifall man nu hittar en originalmaster på Hotter than Hell, någon sån här bortkomst. Jag kan förstå att men man är ändå så van med det där soundet att det låter så och ska låta så. Men nu lämnar vi den diskussionen. Ja, och så har vi den här som jag la ut en liten teaser på Encore-sidan. Och det är ju Coventry 1973. Fick du tummen upp av Ronny då? Ja, han har inte sagt något. Det här påstås ju vara en soundboard-inspelning. Kiss spelade ju 2 kvällar i december 73 på Coventry, 21 och 22. Den 22 kom ju ut på Kissology DVD-boxen. Och med trumpinnar som sköt raketer. Ja, precis. Och sen fanns det ju då, eftersom man inte hade så mycket videoband på den tiden, så hade man ju tydligen spelat in första kvällen också. Men man hade inte spolat bandet helt tillbaka, så att det hade överlevt 3 låtar eller 2 låtar och introt. Och av en händelse då så är de också med på den här den 21 december exakt lika länge som det finns film på. Aha. Och vi har ju en komplett 22 december på DVD. Så jag har inga belägg för det, men jag har jämfört DVDn med CDn och jag tror att man helt enkelt har rippat ljudet ifrån DVDn och bränt på en skiva. Så du tycker att det här är... Har du papperskorgen bredvid där nu? Ja, men jag tänker inte slänga för det kan ju... Men alltså jag tycker att 550 kronor för någonting som du kan rippa. Det kan ju ladda ner vilket gratisprogram som helst på nätet. Har du DVDn så kan du ju fixa och mixa och ha det. Och så kan du bränna ut på en skiva eller göra vad du vill. Så jag tror inte att man har hittat någonting, utan jag tror att man har rippat DVDn rakt. Står det att det är soundboard på den där också? Ja. Coventry 1973. Men är det, om du säger att det är det ljudet från de här klippen, det var ju ingen soundboard från början heller. Alla dessa frågor. Då tycker jag att du ska ringa dit och så har du med ett papperskorg och så ska du fråga, ska det vara så här? Ska det det? Ja, ska det? Och det värsta är att det är de här Zodiac japanskt och de ger ju ut väldigt fina grejer och bra saker. Så att det är inget fel på produkten så, men att jag går inte på att man skulle ha hittat en masterkassett från Soundboard. Så där, vad blir det, 52 år senare? Ja, det låter länge. Det känns som att det kommer lite för mycket saker från tidigt 70-tal kommer nu. Men som sagt är ljudet bättre på något sätt eller? Nej, det beror lite grann på vad du har för ljudanläggning när du men om du lyssnar med hörlurar du har bra hörlurar och lyssnar. Nej, jag tycker att det är samma ljud som att lyssna på DVDn som att lyssna på CDn. Det är bra ljud, absolut. Det är inget fel på det, men jag tror inte att det är en soundboard. För varför finns det inte mera från den 21? Ja.
Men då ska jag säga att de här 2 låtarna från 21 Deuce och Cold Gin, de finns ju inte ute bland gemene man. Utan det är ju de här som betalar. Gooch och Company. Ja, precis. Men det är för mycket sammanträffande att det är precis. Han kanske behöver pengar till advokaterna där. Ja, nej men absolut. Tycker man att det är kul att ha det på en pressad CD-skiva, så jag menar det är ju en klassisk. Eller den ser ju snygg ut igen. Ja, den är ju snygg. Och det är fast de kör samma layout tycker jag hela tiden mycket på de här grejerna. Och sen bak är väl ifrån Academy of Music. Jag tror inte de såg så ut. Det är ett japanskt företag som gör dem där? Ja, det är Zodiac. De gör ju väldigt mycket bootlegs. Och det brukar ju faktiskt vara väldigt fina grejer. Men här tror jag inte. Men jag hoppas inte alls. Men är det någon som sitter inne med faktan exakt var den här inspelningen kommer ifrån, så får man gärna höra av sig. Ja, men det är ju, du söker svar. Absolut. Annars ringer du och frågar, ska det vara så här? Ja, ska det vara så här? Men annars så tror jag att man helt enkelt har rippat ljudet. Vilket man kan väl göra. Ja, då är det lite dyrt egentligen för den produkten. Ja, med tanke på att du kan ju faktiskt göra det själv. Ja. Och sen skriva också att det är nej, då är det falsk marknadsföring. Ja, eller skriva att den är rippad ifrån filmen eller vad fasiken som helst. Men det säljer väl inte lika mycket kanske. Nej, det skulle du inte göra. It's been the best. We're still smiling. If we weren't enjoying this, we wouldn't be doing it anymore. That's right. It's the best. Lots of new KISS children in the last 10 years. That's right. We're not their fathers. We're not their fathers. Kan väl göra ett kort sammandrag vad som händer egentligen 82 för vårt kära band Kiss. Killers samlingsskivan släpps ju på våren 82 i de flesta länder utom i hemlandet USA. Jättemärkligt. Det måste vara en tillfällighet. Ja. Och vad kan vi säga? Vad händer i bandet? Jo, Ace är ju inte så pigg på att jobba med sina arbetsgivare. Så att man vill ju börja spela in en skiva. Och då tänker man väl att ja, men då kan vi ju provspela lite gitarrister medans vi spelar in plattan och se om det är någon av dem som kanske passar att turnera med oss. Och det gör man. Det är ju många gitarrister som går igenom och det är jättesvårt att kunna säga exakt vilka som spelar på vilka. Vi vet Robin Ford, vet vi Bob Kulick är inblandad. Vad heter han då? Steve Ferris ifrån Mr. Mister eller va? Om jag inte missminner mig. Mr. Okay. Och så Vingmuttern är ju såklart med då. Men Vingmuttern där, provspelade han verkligen? Nej, utan det börjar väl... Hade inte han bara anfallit studion där och är ständig besökare och påpekare? Och så hade man väl skrivit lite låt. Han och Gene började väl att skriva. Och sen blev han presenterad till Paul då. Så att, men han var ju absolut inte tänkt att han skulle vara medlem i Kiss. Utan de såg ju bara honom som en tillgång. Att ja, men här är en kille som kan skriva bra låtar. Och det behöver vi ju. Och sen fick han väl, så att säga, han fick ju spela in de låtarna han hade varit med och skrivit. Och då behöll de väl det, men de ville ju inte ha honom på turné. Utan nej, det är så märkligt. Det är inte märkligt, alltså. De kände nog vibbarna Bernt. Och han blev väl även varnad av, vad heter han då? Adam Mitchell var det väl som presenterade. Och sen trummisen Vincent... Du tänker på Appice. Appice, ja. Carmine, ja just det.
Vincent, har inte han någon bror som heter någonting liknande annat? Okay, men det är Carmen Appice jag tänker på. Ja, precis. Trummisen. Ja. Men innan de börjar spela in så går ju tyvärr Casablancas vd bort. Neil Bogart avlider ju den 3 maj 82. Han var väl bara 40... 2-3 va? 40, Han fick ju... Vad var det för cancer han fick nu? Ja, jag var ute och kika nu och då stod det att han var inlagd för att han hade problem med en njure. Att man skulle plocka bort en av njurarna och då hade det uppstått komplikationer. Alltså att det var njurtransplantation? Ja, något typ. Och sen har jag läst att han gick bort utan han hade leukemi. Har ju stått i många år. Så att jag vet inte riktigt. Det där är ju svårt eftersom ibland kan man ju säga att han dog av cancer och sen visade det sig att det var kanske inte cancern han dog utav utan det var andra saker. Så det är svårt att gå in och pilla direkt. Ja. Men det kan ju vara som han sa här nu Johan, att han var inne för transplantation och det gick inte som det skulle. Kroppen kanske stötte ifrån. Ja. Det kan ju vara så enkelt. Ja, vi kan väl åtminstone vara överens om att han gick ju bort i alla fall. Ja, det gjorde han garanterat. Det vet sen var han egentligen gick ju bort ifrån, det är väl skitsamma. Men, och så hade vi ju nästa tagg i ryggen på Paul och Gene och det var ju det att man tyckte att Bill Aucoin inte längre levererade till bandet. Så att man sa ju upp management med Bill Aucoin att Paul och Gene sa att nu tar vi det här. Och det undrar jag, varför just då? Vad hade han gjort speciellt då? Förmodligen så var det frustrationen över The Elder. Och så får vi ju inte glömma att man stämde ju Polygram också. Jo, det... Och det vet ju alla att det gick ju inte så bra. Man fick ju inte de pengarna man hade tyckt. Men det var ju en advokat. Men det tar säkert Roger upp när han pratar om han brukar ju prata om det. Vi har ju pratat om den tiden i en specialare. Bland vår första säsong så hade vi en specialare om det där i flera avsnitt. Och det är ju en rörig period men att man helt plötsligt inte tycker om någon och det är som en intervju med Ace, men han höll på att trixade med pengarna och sånt här och jag vet inte om han är den bästa att prata om det som har gått i personlig konkurs. Nej, det är väl kanske... Det låter mer som att det skulle vara andra personer som börjar börja prata runt med Kiss och är intresserade utav affären Kiss. För det kom ju dåliga personer in där sen. Ja. Och sen gick det väl rykten om att Kiss tjänade ju inte särskilt mycket pengar ju med debaclet då med The Elder och att de kände väl då att han... Ja, de satt väl och betalade honom en massa pengar och fick väl ingenting tillbaka. Så att de såg väl kanske att det var en utgift som behövde strypas. Så att, men det där har ju varit liksom lite grann olika. Gene har bland annat sagt att Bill Aucoin inte längre intresserade sig för Kiss utan han hade andra band. Jaha, då är det precis det som Ace säger. Han höll på med Billy Idol. Han säger det i en intervju. Så här Billy Idol, han hade några hits en kort tid. Och att han liksom... men hitsen var stora. Ja, men det var ju inte så att han behövde hålla på med honom hela tiden. Nej. Och sen höll han väl på lite grann också vad Paul har sagt. Han höll väl på med droger. Han höll på med droger och sen var det här med småpojkar och allt. Ja, det är ju väldigt otrevligt och och som sagt man ska ju inte diskutera det med tanke på att Bill Aucoin är död så han kan ju inte försvara sig. Men det vet vi ju inte heller om det är ett dåligt rykte på grund av att han var homosexuell. Precis. Det ryktet har ju funnits med Freddie Mercury i Queen. Att det skulle vara unga. Det kan vara unga killar och de var ju äldre. Ja. Och de kan ju vara 18 men det kan ju uppfattas så fel och då hjälper det ju inte att du är homosexuell. Då blir du ju stämplad ännu värre. Ja, så är det ju. Så att det blir ju det. Jag vill bara påminna om att jag här ett ögonvitt, inte till akten men till en väldigt ung pöjk i Oslo 1980. Men det där har vi pratat om så
Så du har sett lite tendenser i alla fall. Men du vet inte vad som hände sen, men du har sett tendenser. Grejen var så här att den här killen, han fick ett erbjudande om att följa med Kiss, eller han ville träffa Kiss. Och blev då inblandad i Bill Aucoin, och Bill Aucoin sa att du kan få följa med på Kiss-turné. Men det var ju en liten hake. Det vill säga, var skulle den här unga mannen sova någonstans? Jo, på Bill Aucoins hotellrum. Det var ju det som det gick ut på. Det som sen händer är att vi träffar på den här svenskspråkiga pojken på Grand Hotel i Oslo i samband med presskonferensen. Jag frågar liksom, förlåt men vad gör du? Ja. Jag följer med Kiss. Jaha. Och då frågar jag honom liksom omständigheterna, och jag var så jävla paff och tagen så tänkte att vad gör jag med den kunskapen? Men då berättade han att Paul hade fått reda på hur det hängde ihop och hade för det första flyttat på pojken och sen sett till att han har pratat med sin mamma också. För att mamman hade gett okej att han skulle få följa med bandet här i Skandinavien. Hur gammal var pojken då? Runt 13. Vad skulle han följa med på turné i Mickey? Och varför skulle mamma det låter så... det låter... som förälder förstår jag ingenting nu. Nej, men det här är 13 år, ja. Herregud. Och jag kan ju säga att jag minns ju Stockholmskonserten, det här har vi pratat om också. Där jag liksom fick övertala föräldrar om att det är klart att deras barn skulle få träffa Kiss bakom scenen. Ja, det låter jättekonstigt. Men vi lämnar det där farliga. Uff. Alla får tolka hur man vill, men det lät inte bra. Jag vet bara vem jag träffade. Eller inte vad du fick berättat till det utav honom själv. Ja. Ja, nej, men så är det ju. Nej, som sagt man vill ju inte säga någonting om Bill Aucoin eftersom man var inte själv på plats. Man är ju inget vittne och han kan ju inte försvara sig heller. Nej. Så att För jag har bara träffat honom och då var han otroligt trevlig. Ja. Men jag kanske inte var intressant heller. Du var inte tillräckligt ung, Mark. Jag var inte tillräckligt. Så kan det också ha varit. Nej, det är bra det. Som sagt var, 82 var ju liksom mycket som hände där. Ace var ju på väg ut ur bandet. Även om man försökte hålla fasaden utåt att Ace men Ace är med i bandet och sen så... Ja, det där var de tjatiga på så hur länge som helst egentligen. Det går ju att marknadsföra Ace Frehley så länge man kan. Ja. Och sen var väl det också en del av dealen med Polygram att det skulle vara 3 originalmedlemmar. Så man hade ju inte råd att tappa Ace. För då nej, det har jag alltid sagt. Då kunde ju de gå in och ändra på kontraktet att hörru du, det här stämmer ju inte, han är ju inte med längre så nu får ni mycket, mycket mindre pengar här och så att, men till slut så blev det höll ju inte och han såg ju ganska trött ut när han var här på promotion-turnén också. Och rätt så ointresserad ut också. Ja, utan det var väl liksom bara att efter han var klar med promo-turnén så sa han tack och hej.
Det finns ju mycket på video där man ser Gene Simmons stå rent och skärt stå och skälla på Ace under konserten. Han säger, han står någonting och så kommer kameran, då ska han bara helt plötsligt visa tungan för kameran då. Ja. För att det är ungefär som man blir påkommen, för att det finns så många där de är irriterade hela tiden på Ace. Mm. Jo, men det kan jag förstå att det till slut så var det nog väldigt påfrestande för Paul och Gene. Man var ju redan i en situation. Ja, men de har ju själva satt sig i den situationen. Ja, så är det ju. Ja, så att men det gör nog inte bättre att det är någon som dyker upp och pickar lurven när man ska försöka vara. Ja, nu försvarar jag Ace. Det är inte, han har kommit dit, de har tjatat. Varför vill ni ha med honom om han är jobbig? Ja. Gör någonting. Ni hade kunnat åka 3 stycken och säga att Ace är skadad. Ja, jo, det är sant. Ja. Det har de gjort på, vad heter det här, Sanremo? Festivalen, ja. Ja. Då var ju Ace skadad. Mm. Fastnat i hinken eller något. Han ville inte spela. Nej, han hade fastnat i hinken, han ramlade så. Ja, nej, men som sagt det var en turbulent tid för bandet, helt klart. Men de överlevde det också. Men skivan kom i oktober. Man gick ut på turné i december, eller slutet av december 82. Då var ju första Rapid City i South Dakota skulle premiären vara, men det blev ingenting där. För att det snöade och det var kaos och grejerna det snöade in man då. Ja. Vilken klassik. Så tydligen enligt Kiss Alive Forever så ställde man in konserten 5:30 samma kväll. Oj. Så fick man säga till de stackarna som dök upp att tyvärr, ni får gå hem och titta på tv. Sa de att det är tyvärr extremväder ute? Ja, så att det hade väl inte ens grejerna till scenbygget hade väl inte kommit. Så tydligen var det väldigt snöoväder. Nu använder du fel ord, det heter extrem. Ja, men nu var det 82. är det snösmockor ni snackar om nu? Ja, eller? precis. Ja, det kan ju bli såna här snökanoner. Det är väldigt typiskt i USA. Att då kommer det 1/2 meter på en halvtimme så här. Helt plötsligt. Och det kan ju bli lite jobbigt. Ja, nej, eftersom att det är lastbilar och det är klart att det kan ju vara lite knivigt att ta sig fram. Ja, de kör ju med så här. De har ju aldrig vinterdäck riktigt. De har ju bara fina sommardäck året runt och snökedjor och grejer och sånt. Så att då fick man flytta fram premiären till den 29 december i Bismarck, och det är ju en omtalad spelning som vi absolut inte har någonting av. Vi har inget ljud, vi har ingen film och vi har inga kort. Är det därför den är omtalad? För det finns ingenting? Nej, dels för att det finns de som var på konserten som påstår att även där var det ju snö och kaos och elände. Att man inte hade sina fulla Creatures-munderingar på scen, utan man hade tagit lite Love Gun, så att Eric Carr skulle då ha haft Peter Criss patronbälte tillsammans. Aha, okay. Och så vidare och så vidare. Och det där har ju varit rykte om i många år, men det är ingen som kan säga varken bu eller bä, för vi har ju ingenting, vi har ju inga bilder, vi har ingen film. Men hur vet vi att, jag menar, ett påstående och ett rykte, det är ju en sak. Ja. Men hur kan det här ryktet bli så starkt så att man tar det för en sanning? Ja, det finns ingenting annat att välja på. Säkert någon som mindes fel, och sen har någon annan hört att jag var ju också där, att men det stämmer nog. Och så blir liksom snöbollseffekten. Nu säger inte jag att det inte är sant, men vi har ju inga bevis för det. Alltså, det låter... Ja, för det var inte så på nästa spelning sen. Nej. Och hur många dagar skiljer det sig mellan spelningarna? En dag. En dag, okej. Och det var snökaos fortfarande? Ja. Aha, så att, nej, men det är jättesynd att vi inte har någonting ifrån den, för det hade i och för sig sett rätt roligt ut om de hade haft, Eric Carr hade haft Peter Criss patronbälte. Men kommer det bilder med patronbälten med Eric Carr, då vet man att det är från den spelningen. Ja, då är det den spelningen. Då är det från den spelningen. Garanterat. Men det är konstigt att ingenting har läckt, att ingen... Ja, nej. Så det är ändå turnépremiär och allt. Det enda vi har, det är en eller en recension från någon tidning.
som sågar ju dem givetvis, för att Kiss var ju inte bra 82 och det var de ju inte 73 heller. Så att, men och så har vi nog någon promotion-poster för själva konserten, men mer har vi inte. Tyvärr. För det som jag tänker på, det är ju att i USA så är det väldigt mycket lokala tv-stationer. Och de är ju ute liksom och fångar upp i stort sett allt som finns i närheten. Och jag tror inte de var så insatta i Eric Carrs Nej. Men om det finns någon liten 30 minuters snutt eller någonting sånt. Men det här de var fullt ute i extremvädret. Tyvärr, det kanske finns alltså. Det kanske finns både en film, Super 8-film, det kan finnas, men det är ingenting som har läckt ut. Och det jag tror har inte läckt ut hittills, så, men man ska aldrig säga aldrig. 1-3 så sitter vi där med en soundboard-inspelning. Soundboard också. Okay. Soundboard deluxe. Ja, den här, för att backa lite grann till den här Sanremo-historien, för att jag tänkte, jag måste för en gång skulle kolla upp vad det var för jag har nämligen ingen minne av att det skulle finnas amerikanska artister som gäster, och det hade jag ju fel i. Och jag ser ju liksom i listningen, det gäller inte bara Kiss utan även Van Halen har tydligen varit med i den här historien med Pretty Woman. Ja, de bjöd väl in lite då och då. Ja, och sen ovanpå det, det här kommer du gilla, Marco. Village People, deras stora hit just då, hade de också med. Okej, nu vart du nöjd. Ja, det vart jag ju. För dessutom så var det ju så att det är ju en låt som ingen har hört talas om, nämligen Do You Wanna Spend the Night? Och det var väl ingen hit? Du sa att det är stora hit och så kommer det med någonting annat. Nej, jag var ironisk. Förlåt. Ironisk, okej. Ja. Och sen så var Stray Cats med också, och Bee Gees var med, och Hall & Oates var med, och Marianne Faithfull. Det är bara bra grejer här. Det är bara bra grejer. Ja, men jag bara tänkte, någon gång måste ju det där nämnas, annars så hör vi bara att men Kiss var med, de var 3 stycken och de spelade Aj. Det kan det ju ha varit. Jättebra. Snösmockor. Ja, det är alltid trevligt att prata om. Extremväder. Ja. Sen nu börjar det bli roligt, för nu börjar vi få de här soundboard-inspelningarna från Creature som ingen visste existerade, och det kom väl för... Men det hette inte soundboard på den tiden? Nej, det hette... Då hette det väl bara inspelning? Ja, record från... Du kan ju inte börja använda ord som används idag och till dåtid. Det här man sa inte snösmocka heller då. Okej, titta. Det står soundboard. Ja, okej. Det där var snyggt. Ja, nej, men då... dagen efter så spelar man i Sioux City. Och, det är ju en klassiker. Ja, och där dammar vi av låtar från Creatures. Då har vi Keep Me Coming, Rock'n'Roll Hell. Oj. Jag tror att det är andra gången man spelar de 2 låtarna, för man bör ju ha spelat dem i Bismarck på premiären, kan jag tycka. För Kiss brukar ju köra de här nya låtarna i början och sen så tröttnar vi. Men det vet vi ingenting om eftersom vi inte har någonting. Vi har ju inga belägg för vad som spelades, om de hade Love Gun-dräkterna eller Creatures. Men den finns ju på soundboard. Klockrent ljud. De här är ju dessvärre slutsålda för länge sedan. Ja, men det finns säkert någon som säljer den där. Men jag tror att den finns ute på tuben också. This one's called Keep Me Coming! Ooh, yeah! I know what you're like, you're not sleeping at night. I know you're losing control. I know your plans where you're keeping your hand. I know
sen åker vi till Rockford dagen efter på nyårsafton 82 och då får vi också de 2 låtarna Keep Me Coming och Rock'n'Roll Hell för sista gången. Been on the fire for 16 years, just waiting for his time to come. He fought the lies and fought back the tears. Can't wait to hear that started gun. Ain't nobody gonna step on his dream. So he held his hands high and said, "Get me out of this world. I need to get away. Get me out of this world. Get me out of this world. I need to get away. Get me out of this world." Även Jaha, den- de försvinner båda två där? Ja, så. där försvinner de. Och den finns också på soundboard. Sen hoppar vi lite grann i... Det mesta finns inspelat på publikupptagning. Vi kan göra så här för att det ska bli rätt i ordningen. För det var ju rätt så många där att titta, för den myten har ju Roger slagit sönder, att det var ju inte en turné där det kom lite folk. Här har vi en vinylbox. Oj! Vad var det där? Är det en box det där? Ja, Men du har ju inte öppnat och tittat i den ens en gång. den är öppen. Det är bara... Men hur har du plasten kvar då? Ja, det sitter bara så här. Jaha, det var en specialare. Och det är ju är det Terra Haut den 1 januari. Och då är Keep Me Coming och Rock'n'Roll Hell borta ur setlisten och kommer aldrig tillbaka. Vad kom in istället då? Vad kör man? Man kör väl Christine. Nej, det gör man inte alls. Kristin 60! Nej! Det måste jag kolla. Nej, vad tråkigt. Man kör Calling Dr. Love. Nej. Vad är Blir du ledsen, Marco? Ja, sånt där blir jag ledsen när det kommer sånt här I låtar. Want You kanske det är också. I Want You är ju bra. Ja. Men den här boxen är inte soundboard utan det är publik. Det är publikupptagning. Det är 2 konserter. Det är Terra Haut den 1 januari och Nashville den sista januari. Den ser snygg ut den där. Ja, den är snygg. Och det är en bootleg-box också? Ja, eller? det är det. Tänk att de lägger ner så jävla mycket energi på Är det en sån här 4 000 kronors box det där? Eller? Nej, jag vet av en jättefin människa i Göteborg som säljer dem lite billigare än vad de andra bootlegs-säljarna. Så att jag brukar... En jättefin människa i Göteborg. Ja, Men det var ju nästan gulligt. Det finns inte många fina människor där. Vem är det? Ja, det är hemlig beundrare på att säga. Nej då, det är det inte. Men det är en kvinna där som har kontakter när det gäller bootlegs och hon tar inga överpriser utan... En kvinna i Göteborg? Ja. Hon heter inte Glenn då? Nej, det tror jag inte. Heter hon Glenina eller något sånt? Nej, inte vad hon har sagt i alla fall. Inte vad så här, jaha, okej. Nej, så att den idag så får man säkert betala 2 500-3 000 kronor. Ja, Jag okej. tror jag betalade 700-800 kronor. Ja, det var ju inte farligt värt. Det hade varit en investering för dig. Ja. Pensionsspar. Bismarck också hade ju varit trevligt. Det är singel. Ja, nej, men om vi fortsätter med så sagt var, Toronto är ju nästa soundboard som finns. Som är 14 januari. Sen har vi de flesta faktiskt fram till, nu ska jag titta här i mina anteckningar. Pine Bluff spelar man den 11 februari.
Oj. Den har vi tyvärr inte komplett, utan den har vi från låten Love Gun och sen sista delen tills konserten är slut, och fråga mig inte varför. Kom ut bland annat på en picture disc för jul. Det med Vinnie Vincent också med på bilden. Och det som är roligt med den, att man spelade som extra nummer spelar man King of the Nighttime World. Och det var första och enda gången på Creatures-turnén man spelade den låten. Och den finns inspelad på soundboard. Varför fick man sånt infall helt plötsligt? Ja, det vet jag inte. Nej, det förstår jag. Jag bara satt och tänkte högt. Varför får man... Ja, King of the Nighttime World ska jag spela ikväll. Kan det vara så här enkelt att det var en trevlig kvinna i publiken som övertygade någon av sina favoriter på scen att det vore väl ändå mysigt med och King Absolut, och sen är det ju lite unikt också, för det är ju enda gången Vinnie Vincent spelar den låten, för de spelas ju inte på Lick It Up-turnén. Nej. Så att det är lite kul. Och den sista vi har i soundboard, för det är de som är egentligen intressanta, det är Houston den 10 mars. Det är den sista soundboard som har läckt ut. Jag vet inte om det finns mera, men det tror jag inte. Nej. Ja, men de gräver ju, de hittar ju 73 Coventry alldeles nyss, sa det. Det kommer säkert ut en soundboard deluxe och upgraded. Ja. Men det är väl de som är intressanta om man vill ha, så att säga, bra ljud. Och de flesta vill väl ha det. Ja, det är trevligt. Så jag skulle väl tipsa Sioux City och Rockford. För då får du ju Keep Me Coming och Rock'n'Roll Hell. De låter ju, och de är även med i om man köper den här Creatures of the Night. Just det. Nu var han tvungen att visa den igen. Titta vad snygg den. Oj. LP-boxen till och med, eller? Nej, det där är CD. Det här är CD. Nej, det var CD-box. Det sa han ju. Har du glömt bort det redan? Ja, nej, men kolla vad tjock den är. Ja, men det är ju mycket grejer i det. Det är ju bilder och falska plektrum. Och... Ja, det var Roger snabb att säga. Ja, och sen kan vi säga till Roger, hans plektrum var lika falskt. Ja, men hans var lika falskt. Han visste ju inte om den var från den turnén. Nej, du ska inte lita på han det kan vara från den turnén. Vad är det? Och så går han och säger till oss att det är från krig. Och sen kommer det kan vara från den turnén. Ja. Nej, det där Roger, det där... Så får du en sån här patch. Oj, har du inte använt den? Nej, och så får du lite knappar på varje medlem. Det är svårt att se, för det vill gärna spegla sig när det ska vara så. Men annars är det, som sagt, mycket av de här soundboard-inspelningarna jag pratat om finns med i den här boxen. Dock inte komplett, utan man har tagit... Hur stor är boken i den där då? Den är som en vinyl. Ja, är det boken du håller i nu? Ja. Den är så stor, boken. Då gjorde de samma bok till både CD och... Ja. Den där skulle man vilja ha. Och det står faktiskt... Oj, titta. Det står faktiskt roliga saker i den, så det är inte bara blaha som det brukar vara när det är Kiss. Kolla vilken erotik på hög nivå. Ja, nu blir du glad på riktigt, Marco. Ja, där är fina grejer. Till och med tar upp promotion-turnén man gör i Europa. Jaha. Har man använt Peders bild? Ja, det där är ju väl... Det är Sheraton det. Är det Peders eller Hartwigs bilder där? För jag vet att Hartvig och Peder tog ju bilder båda två, så att ibland har man blandat ihop, och nu är det ju Premium Publishing som äger alla Peders bilder, men det är fortfarande han som är fotograf. Så är det ju. Och så fick man ju en sån här folder med massa
Ja, det är de här konstverken i och sånt här. Ja. Här har du Fanclubsgrejerna va? här är sånt där du kan... Ja, man kan göra sin egen t-shirt där. Ja. Så jag blir lite så här nyfiken. De som köper den här boxen. Hur många gör en t-shirt? Det var det jag tänkte. Ja, jag tänkte på hur är det med t-shirtarna? Hur många transfers försvinner? Vad händer med knapparna? Har man dem på sig eller ligger de i asken? Nej, jag tror de flesta av de där boxarna är rätt så orörda. Här är Jag blir... Vad är det där? Det är klistermärke det. Ja, I men love it loud. den där sätter man på ytterdörren. Hade den där släppts på 70 eller då den kom, då hade vi ju använt alltihop. Den där känner jag mycket väl igen. Det hade suttit på dörren alltihop. Ja, för fan. Ja. Min också. Och nålat fast idolbilderna på väggen och allt det här. Små fina nålar. Det gör vi ju inte längre. Nej, det ska vara mint condition. Och här har vi ju The Elder. Hur kunde... Vad gör de där då? Ja, det vet jag inte. Är det någon bonus bara? Ja. Och så Är det samma fotograf på Elder och Creatures då? Ja, det är väl... Barry Levine gjorde väl de här, va? Har de skrivit någonting på dem? Som även är... Det står ingenting på baksidan? Nej. Nej, okej. Det blir en överraskelse helt enkelt. Ja, då måste man ha ju koll på vem som tog bilden. Ja. Och här, Jag tror man kan man inte, det kan man kolla på internet. Allt finns. Ja, man kan säkert söka på. här är en liten poster. Ja, man fick en poster med också. Oj. Det är mycket. Och så är det häftiga tycker jag var att man fick med skisser om hur man byggde upp scenen eller hur scenen skulle vara. Jag vet inte om det syns. Ja, med pansartraxerna. Och de hade ju lagt till att på länkarna så var det ju de här SM som såg ut som blixtrar ungefär. Ja, det Och pansarlänkarna där på undersidan. Och sen, men vad fick de idén att det ska vara en pansarvagn? Ja, det... Big boys. Fick Big du med toys. turnéboken också? Ja, just det, en kopia på det. Ja, lite mindre, fast det är bättre. Den är ju enklare att bläddra i den där än den andra. Ja, det är mycket. Vad gick den där boxen på? Har du fått veta det? Ja, du kan få tag... iMusic tror jag tar de 2 och 2. Ja, det är inte så farligt Det är rimligt. om man tänker vad det får. Det kostar ju att göra allt det där också. För den kostar var uppe i nästan 4 000 när den kom. Ja, den var väldigt dyr då. Ja. Här fick vi också en poster till. Det där är ju Elder. Vad fan skulle du sätta? Det där har ju ingenting med... Vad är det där för konstiga grejer? Och så fick vi den här klassiska... Ja, den där är så grym. Ja, Den är så grym. det är fina grejer. Ja, den är grym tycker jag. Det här är faktiskt... Jag sa det till alla som jag pratade med att den är värd... Det är mycket pengar, absolut. Så är det ju. Ja. Men... Vem fick du den av då? Det fick jag frugan. Var det frugan? Var hon så omtänksam och tänkte på dig? Det här blir gubben glad av. Så sitter han inlåst i sin mancave ett bra tag till. Ja, och så pratar han med alla så får jag titta i fred på mina program när han sitter inlåst i mancaven. Där. Ja, men lite grann så. Ja.
Ja, men ibland blir man lycklig för små saker. Absolut, jag tycker det med Destroyer-boxen var faktiskt också trevlig. Jag tycker inte de här boxen de har gjort har varit dåliga. De har väl lärt sig lite ut de här alla bootleg-boxarna som har kommit hur det ska se ut. För att Bernt hittade ju när han var här första gången när vi hade spritprovning, då visade jag lite böcker som har varit med i såna här bootleg-boxar som jag har fått köpa löst när de varit överex. Ja. Och då var de båda imponerade hur fan bra böcker. För ni tyckte ju båda två fan att det här är ju seriösa grejer. Ja, det är ju det är. Och det var ju samma med The Vault, Gene Simmons Vault. Boken där är otroligt fin. Otroligt fin bok. Så den skulle jag gärna vilja ha själv. Ja. För det var det Niklas också tyckte att fan boken var det häftigaste. Hela grejen. Ja. Sen är väl den rolig på sitt sätt, Vaulten också, att den är så udda, men så det är en häftig grej, boken där. Jag blir ju fortfarande lite så här impad över när man sitter och tänker ut hur man ska paketera någonting. Och som sagt, du har lådan med CD-skivorna, du har boken som du snackar om. Och så kommer liksom nästa, men vi lägger dem i kassaskåp. Men vi gör det. Men boxarna har ju blivit standard att det är en bok, det är alltid en affisch. Boken är en standard på de flesta. Det är bara att se på. Jag var sugen på den, men jag vet inte hur jag ska. Det är, vad heter han? Blackie Wasp. Blackie Lawless. Ja, Wasp-boxen. Den kom ju som CD. Jag var inte intresserad av vinylen för det var böcker. CD-spelare har jag faktiskt inkopplat fortfarande. Det har Bernt sett till och med. Och så den var snygg och då fick du med boken faktiskt där. Men det var en som bläddrade i den på en YouTube-film. Då var jag lite besviken för det var ingenting. Jag hade förväntat mig lite häftigare bilder i. Jag hade ställt kraven här uppe och så vart det nej men vad fan. Jag har ju sett allt det där. Så du skulle inte ha tittat på den. Nej, jag varit lite så här fan och då vart det att jag nu håller vi plånboken lite. Ja. Nej, och det är samma med Creatures-boxen. Jag var sugen men sen vart det så här, men tänk själv vad ska du mer än till? Jag kan ju dra en parallell då och det är ju med Destroyer-lådan. Där vi inte fick tag på den tillräckligt fort och vår vän Brendan Snyder i USA var så pass snäll så att han var med när jag fortfarande poddade själv. Han var ju med och i 40 minuter så visade han grejer ur den här lådan och jag bara kände så här, vad fan, skicka över den, jag tar den nu. Har du Destroyer-lådan också, Johan? Ja. Ja, du har den. Ja. Jag har den ekonomiska varianten utav den. Ja, men jag har lyckats få tag i den. Kan det vara någon månad efter den släpptes så fick jag tag i den för ganska bra peng. Så att jag har faktiskt haft tur. För jag vet ju att många köpte, man ska ju inte köpa från USA. Nej. Det är dödsstöten. Då blir det ju tull och så blir det tull på det och så blir det extra tull och så, till slut så är det ju uppe 250 000 för en box. Så tyvärr. Jag kan rekommendera imusic.se. Okej. Ja, de har faktiskt. Jag såg att på Ginza hade Creatures-boxen sålt slut. Jaha. Men till slut måste ju även de sälja slut på sina. Och jag trodde att de skulle kanske gå ner till 1500 för att bli av med dem, men tydligen så hade de väl 1 eller 2. Ja, den började väl åka ner i pris och så hamnar den kanske någonstans där folk inte behöver fundera längre. En annan box som inte har med Kiss att göra utan har med Peter Lemark att göra. Det är ett exempel på en box som faktiskt har sålts i Sverige. Den innehåller ju alla hans plattor som man hade gjort upp till viss tid. Och remasterade bonusgrejer och det är liksom bara allt möjligt. Och den kostar inte mycket, den kostar en 600-700 spänn. Ja, det var inte farligt. Nej. Och det var påkostat, snygg och prydlig. Och sen när den var slutsåld i de skivbutiker som faktiskt fanns på den här tiden. Tjopp sa det, 2000 spänn. Ja, men det blir ju så som det inte finns någon mer. Då blir nej, men att folk fortfarande är så pass sugna så att det kanske till och med hade lönat sig att göra en till. Men det var ju det jag tycker är så konstigt när de gör boxar nu för tiden, till exempel Kiss.
Man kan ju ta en förhandsbokning på en box. Ja. För att hålla nere priset, samtidigt se hur stort intresse, och då behöver du inte trycka så jävla mycket över-X. Nej. Och se till att fansen får det, inte de här skalper som köper och sen ska sälja. Jag tycker det är så tråkigt. Det dödar totalt intresset, för min del i alla fall. Att de ska försöka tjäna. Det är samma med biljetter, jag hatar det. Säljer biljetter för samma pris som du har köpt, det tycker jag är helt okej. Inte att man ska gå med vinst. Jag förstår att vissa tycker att det är okej, men nej, jag tycker inte det. Nej. Jag vet inte, är det i Danmark man har så på konsertbiljetter att man får inte sälja det? Nej, den är personlig, den är jättepersonlig hela tiden. Och i Sverige, det var ju på tal, men jag vet inte, det är vissa partier som är emot det där. Och jag vet faktiskt inte på vilken del utav kakan det är. Så det betyder inte att det är du som är, det kan vara på högra sidan. Men det är någonting att det ska vara fri marknad. Som sagt, det här skulle ju vara en 10-årsjubileumsturné. Man skulle köra 100 städer som Paul och Gene sa i början. Men det blev ju tyvärr inte så, därför att skivan sålde ju ingenting. Och folk köpte inte så mycket konsertbiljetter heller. Och då kan vi ju tacka den här, vi ska inte hänga ut någon, men vi säger religiösa människor. That is with a rock group called Kiss. Dixie Watley has this report on the band that's not getting older, it's getting weirder. It's been 10 years since Kiss first walked on stage spitting blood, breathing fire, and promoting themselves as the loudest band in the world. With a new album to sell, Kiss has been on the road again, but their 100-city tour has met with controversy reminiscent of the 60s. Well, it might be the devil, or it might be the Lord, but you're gonna have to serve somebody. There were picket lines in Nashville, a record-breaking protest in Little Rock, a standing-room-only city council meeting in Corpus Christi, and headlines all over the country: Minneapolis, Dubuque, Chattanooga, and Bismarck, North Dakota. The protesters are mainly religious groups who have been trying unsuccessfully to get Kiss concerts stopped because, they say, Kiss promotes the worship of Satan. This is one of the ways that the enemy is coming in to try to engulf the minds of these teenagers and win them over. We make heroes out of these guys and make them look like they're something great when literally they're destroying this country. Their music and their lyrics is espousing Satan worship and drugs among our kids, and you're looking at a preacher in Pine Bluff, Arkansas that's against it, and we're going to stand against it, and not just me, but in Georgia, Alabama, Louisiana, California, the ministry's waking up and realizing that we need to stand against this evil. I don't think we'd like those people to like us. They're strange. I mean, they really are weird, but we don't get involved in that. We're a rock and roll band. And we're certainly not going to make a career of explaining what we do to anybody. What they do, according to many Christian leaders, is use their evil-looking makeup along with lyrics such as "I was raised by the demons" and "I'm king of the nighttime world" to influence their fans to idolize the underworld. I think they're trying to fill their auditoriums and fill their pocketbooks, what I think. And I think they're putting our kids on the block to do it. There are people who really believe in what these guys have to say. That's the scary part. And if we come and actually start playing the game, we're going to lend more importance to these guys than they actually deserve. They are really small-time bozos who are warped, who are going to try to do the same thing that's been done to Elvis, which is burn his records, and to the Beatles. We figure we're in very, very good company. Kiss knows they can use the controversy. Their concerts have only been selling at 50 to 75% capacity, and their latest album, Creatures of the Night, is the poorest selling album of their career. Poor sales and a disappointing turnout may well be the reason Kiss called off the tour midway through and retreated to a studio to cut a new album. Meanwhile, the controversy is also meaty material for a Christian ministry whose mainline membership is dwindling. Both sides claim that they'd like to meet and smooth things out. Well, if I met the members of KISS, I'd like to do that. I mean, I would, of course, I would tell them that the only hope they have in their life is Jesus Christ, and that they have to be born again. I'll go listen to their sermons. They seem a little afraid to come see us. Have you invited them? Why? Did you invite them? Sure, come to the show. Sure. Have a good time.
The kids, for the most part, are ignoring all the commotion and have been going to the Kiss concerts for the same reason they go to any concert, to hear very loud rock and roll. They're not out here for any saint worship. It's just rock and roll. That's all it is. They don't have me worshiping the devil, so I don't worry what they do. Dixie Watley for Entertainment Tonight. Ja, de fanns. Du pratar om djupt religiösa människor nu. Ja, det vet jag inte. Jag känner dem inte personligen. Ja, men det är djupt religiöst. Alltså. Som gärna såg en chans att få synas lite grann i tv och få lite uppmärksamhet. Och då var det ju jättebra att kunna ha någonting som Kiss och som måltavla. Att de var ju onda och djävulsdyrkade. Ja, det hade nog inte med att de var onda. De bara råkade finnas där. Ja. Och passade syftet jättebra. Så att, man fick väl inte så bra respons. Men samtidigt... sånt säljer ju. Ja, det hade attraherat mig i alla fall. Ja. Jag hade gått. W.A.S.P. var ju, om vi säger samma sak i Sverige, det attraherade mig jättemycket. Jag var tvungen att gå och titta på lövbiffen som flög och allt det här. Och kvinnan man skulle skära halsen av och blodrädd. Jag var ju tvungen att se på det här, måste man ju se. Det är ju ungefär som du har samma generation som ska se Alice Cooper. Han blir ju halshuggen, det måste jag ju se. Varje kväll. Varje kväll, ja. Han har orm på sig. Det är otroligt. För att det lockar ju. Och samma med Sweet där. Ja, de fick mycket dåliga recensioner, men samtidigt var det ju så här. Vi fans stod bakom och tyckte att det var häftigt och sånt där. Men sen var det väl mycket andra problem som dödade det bandet egentligen. Ja. Tycker jag. Jo, men som sagt det var Kiss fick ju mycket uppmärksamhet, men det var tyvärr inte av den positiva. Så jag vet inte hur mycket det påverkade egentligen. Jag tror... Ja, Gene och Paul kände sig störda. Där ser man på intervjuer. Då är de störda av det. De hävdar till och med på vissa ställen. I början har jag sett på intervjuer där de sitter och säger att vi är judisk påbrå, vi har inte på med så. Och det tar de bort sen. Så säger de inte det, så antingen har de haft någon pressekreterare och märkt att det hjälper ju inte. Nej. Och det man måste ha tanke på där, det är det att det här är fundamentalister. Det är precis, det är den kristna högern som går bärsärkagång i USA. Det är precis samma motsvarighet som du har i arabvärlden i vissa länder som Iran, som har de här fanatikerna, och då är det svårt. Ja. Det spelar ingen roll vad du säger, om du har bevis eller någonting. Har de bestämt sig så har de bestämt sig. Så är det ju. Ja. Så att det är tråkigt. Vill du säga någonting, Bernt? Du såg ut som du var... Jag satt och tänkte på någonting som folk säger att snälla Bernt, nämn inte den platsen. Uleåborg. För det är ju liksom det närmaste jag kommit de här. Jag har ju inte liksom pratat med dem på svenska sidan, men allt det som man hade att berätta var ju liksom grejer som hans, vad ska man kalla för, sektledare hade då tutat i honom och de andra. Och att han hade liksom fått det som uppdrag att åka över hela jävla Finland för att stå utanför -15 i Uleåborg och dela ut lappar till folk som inte vill ha dem. Det är så, för de har ju inte lyssnat på vad Kiss sjunger. Nej. Oavsett om det är God of Thunder eller någonting. Och de tidiga skivorna har väl några låtar som kan vara lite så här, men det är ju inget sånt. Nej, men det är ju samma sak både i USA och i Sverige. Du har ingen mottagare till att säga till dem, men snälla någon, ni har ju fel. Och de har ju lyssnat på sina amerikanska predikantkassetter. Och då måste det vara sant. Men det är ju samma grej som händer när Lick It Up de inte kunde visa på svensk tv, Måndagsbörsen. Ja. För att det var någonting farligt. Berätta, vad är det farliga Lick It Up? Är det när Paul Stanley frossar och dricker juice på ett aggressivt sätt? Det kanske var som så att det var ju flickor som åt halvråa köttben.
Jaha, du tänkte på mathälsan där. Okej, man ska alltid steka kycklingen längre. Ja. Okej. Jo, ta tag i det här. Ja, herregud. Ja. Det kan ju vara, hälsomyndigheten här. det kan ju vara Vinnie Vincents dåliga hållning i videon också. Ja, du menar lika när han går där och ser lite osäker ut. Men alla ser ju jätteobekväma ut utom på... Inte Erik Carr, han sprätter lite när han går så här. Nej, men Gene ser fruktansvärt obekväm ut i rollen som osminkad. Han vet inte riktigt vad han ska ta vägen. Men han är väl bäst på den här videon när han går med kött. Ja, och så knastrar när han grillar över elden. Ja, liksom... och så ska han ta tugga och så slår han med. Nej, jag vet inte. Var det All Hell's Breaking Loose eller vilken video var det? Det är det väl. Ja, det är den. Där knivar flyger och sånt här. Det finns, där måste jag ändå säga att det finns en italiensk specialversion utav den här. Där det inte är våra... Ja, det har du visat i Berntjournalen. Ja. Och det roliga är att jag tycker den är bättre filmad än vad originalet är. Men du har ju den här trenden utav dåliga Motley Crues Shout at the Devil-skiva. De 2 videos som kom från den. Ja, det är ju parodi på hög nivå. Ja, där. De slåss inne på den här Kina-restaurangen. Ja! Vad gör hårdrockare inne på en Kina-restaurang helt plötsligt? De ska ju bara äta mat där. De var väl hungriga. Nicky Six ser så obekväm ut och Vince Neil ska se sexig ut. Nej. Vad herregud, ja. Apropå Mötley Crüe. Mötley Crüe var ju faktiskt förband åt Kiss på Creatures. Ja, just det. Det var ju deras Shout at the Devil-turné, va? Ja. Men hur gick det? Var det poppis? Nej, det var det inte alls det. De var med Kiss i mars till i början på april. Då var väl inte Shout at the Devil släppt. Den släpptes väl i oktober. Men de hade väl dräkterna? Och de hade dräkterna och de spelade ju en del låtar innan plattan släpptes. Men så att säga den officiella skivan hade inte släppts. Då ska vi döda en myt här, för vi vet ju alla... Igen? Nu är Bernt spänd här. Nu är försvarsadvokaten lugn Bernt, det är inte Vinnie Vincent. Tack. Nej, det är faktiskt Mötley Crüe. De vill ju gärna ha den här bad boy-imagen. Nicky Six har ju sagt att Paul och Gene hade kastat ut Mötley Crüe ifrån att vara förband. För att de kunde inte uppföra sig som Paul och Gene tyckte att man skulle göra. Och det har han sagt flera gånger. Ja, och det där stämmer ju inte alls. För de hade bara kontrakt en månad, eller vadå? De blev inte alls, utan de gjorde... Mötley Crüe öppnade för Kiss 5 gånger. Man började i Los Angeles och avslutade på sista spelningen i San Francisco. Början på april. Och enligt uppgifter så har Mötley Crüe varit förband åt alla spelningarna, så man blev inte alls utslängd, utan turnén tog slut i april i San Francisco. Då var USA-turnén slut.
Brasilien. Ja, just den där klassiska. Juni. Oj. Och När alla på scenen är arga. Ja, speciellt. Men det värsta är med Brasilien, det tar ju ett tag innan man åker till Brasilien ju. Ja, man åker i juni. Så man hinner spela in mycket av Lick It Up. Ja, och man har redan bestämt sig där att vi ska inte ha sminket. Och det där pratar vi med Carl Linnaeus om och det är så konstigt hela den där grejen tycker jag. Att man inte där, om man ser att man är i Brasilien, man är så jävla hypad. Ja, vi kanske ska ta det här till Europa. Men det gjorde man inte. Det roliga är, på sista spelningen i USA i San Francisco så nämner Paul just till publiken att det här är första delen av den här turnén är slut. Ja. Vi ska nu åka hem till New York och vi ska spela in en ny platta. Vilket man gör i och för sig. Det gör man ju, men man kommer ju inte tillbaka till en Creatures-turné utan man åker till Sydamerika och sen så är det klart. Ja. Men vi har ju Sao Paulo har vi ju filmad. Vi har Rio filmad också på ljud. Däremot är det kanske många som inte vet att Kiss var faktiskt bokade att åka till Argentina efter. Det vet jag. Ja. Den 19, 20 och 21 augusti så skulle man spela i Buenos Aires. Då ska enligt flera uppgifter att arrangören kunde inte riktigt få till det som Kiss behövde för att kunna göra en livespelning. Om det hade med ljud att göra, ström eller vad det var. Samt att det var tydligen någon inhemsk terrorgrupp som hotade med att skulle Kiss spela på Estadio, vad heter den, i Buenos Aires. Nu står det still. Är det Macarena? Nej, det är Macarena är väl i... Det är Rio det. Ja, det är Rio. Så skulle man tydligen spränga den stadion om Kiss skulle... Är det någon så här Vivo är direktsändning. Ja. Så det är inte det heller. Men då har vi en annan rolig sak också, att innan man skulle åka till Argentina så var man faktiskt bokade 4 spelningar i Mexiko i juli. Som heller inte blev av. Och där har vi inte riktigt fått varför egentligen. Kan ha varit alltså de skulle ha stannat i Mexiko innan de åkte ner till Sydamerika. Så det där hade de ju blivit bemött utan en jävla publik också som hade längtat efter det där. För att det är det som Kiss själva inte förstår och det enda man skulle kunna säga där är att de gör ju sig av med Bill O'Coin för att han var inte bra. Nej. Och så kommer det andra gubbar som håller i pengarna. Är att man är själv vilsen och bara tänker på USA-marknaden hur det går där, inte se. Men Creatures sålde väl inte så jävla bra i Europa heller tror jag. Nej. Skivan sålde ju ingenting i stort sett. Nej, för det är det här att det är vi Kiss-fans som köpte och det var inte hårdrocksfansen som köpte den för de hade ju blivit avskräckta utav The Elder och The Killers. Det var ju pop. Det som är så sorgligt är ju att jag minns ju den här plattan som ny. Och jag köpte den och jag var ju så jävla nöjd med framsidan och baksidan och hur den lät och allt sånt där. Att den inte sålde någonting. Nej men de hade ju tappat massan. Ja, nej, men det är ju bara vi beundrare som är kvar i den här bubblan och jag kom tillbaka också. Ja. De hade ju tappat mig också där. Och jag fattar. Men jag var så himla stolt över skivan, hur snygg den var. Och innan mätet och allt. Och sen självklart då videon. Som liksom man blev ju alldeles till sig i ni vet vad. Ja, och så man kan ju nästan reflektera sen 10 år senare, det är en annan turné, men då är det ju nästan samma sak med Revenge. Man ser häftiga ut, man gör en bra platta, man har en häftig scenshow, man låter väldigt bra live. Japp, fruktansvärt bra. Men det är ingen som bryr sig därför att tiden har sprungit ifrån helt enkelt. Ja, och plattan innan Hot in the Shade som du har på t-shirten konstigt nog där. Det där förstår jag mig inte på, den där t-shirten, men vissa vill ha den där. Men den plattan var ju inte bra.
Nej, det kommer inte att säga att det är en bra platta. Nej. Vänta, Creatures of the Night är en bra platta. Skulle du ge den... Creatures skulle jag kunna ge till någon som aldrig har lyssnat på Kiss. Skulle jag kunna ge Creatures. Och den skulle kunna få en inblick. Det är som Destroyer, Love Gun, Rock'n'Roll Over och Alive. Creatures tillhör också dem man du kan ge. Lick It Up, beroende på vad den personen lyssnar på. Så är det ju. Men Hot in the Shade, det är ju avskräckande att ge den skivan. Men vänta. Med Cadillac Dreams, det går bara bort. Alltså, glöm, nu är det slut på sändningen. Glöm vad han har på sig, den unge man. Men det spelar väl ingen roll vad han har på sig. Den skivan är skräp. Det finns några guldkorn på det. Men stort sett, fy fan, så dålig produktion. Paul ska leka producent. Fy fan. Men det var ju Mexiko vi pratade om. Där är det varmt och skönt. Ja, men du tänkte på... men den skivan, Creatures fick lida ut av det eldersmällen. Så är det alltid. Har du gjort skit innan, det är svårt att övertyga. Lick It Up sålde väl mer i alla fall? Ja, man fick ju en uppsving med Lick It Up. I och med att man fick ju en liten hit med låten Lick It Up, och skivan sålde ju bättre än Creatures, och turnén sålde ju också bättre. Men då måste vi tänka, är det avsvinkningen eller är det musiken som funkar i den tidsandan? 83, den passar ju, om du tittar på skivorna som är runt omkring så passar den ju in där. Får jag testa en sak på er? Jag har funderat på det här och jag vet inte om det här är sant eller inte. Det här finns bara i mitt huvud. Kiss slog ju igenom på riktigt 75 och var heta ända tills de gjorde sina konstiga pauser och så vidare, och Gud vet vad de har gjort. Samtidigt så ska ni tänka på att deras fans gick ju från att kanske vara i mellan tonårs 13, 14, 15. Tror att ni förstår vart jag är på väg någonstans. Och så blir de äldre. Och så någonstans där, så antingen så börjar de på college eller så är de lite äldre så att de börjar bilda familj. Och vad händer när man bildar familj? Då har man inte tid att lyssna på plattor, än mindre att köpa. Nej, men då tappar man den. Det gör man. Kan det vara så pass enkelt att det är där vi har det? Och sen, som sagt, det är äldre-historien som ställer till det. Jo, men jag hävdar också det. Jag tror att den sista gänget lämnade Kiss med det äldre. Ja, första generationens Kiss-fans. Och sen var inte riktigt den andra generationen redo, men började komma med Lick It Up, och sen så blommade ut på Animalize. Ja, Animalize har ju blommat ut. Då kom ju Magnus Fredriksson och de här galningarna. Animalize! Ja, men det tror jag ju med att man fick en hit med Heavens on Fire, och många utav oss som barn såg ju den på tvn, och den spelades ju på radio, och de kom ju hit också. Vilket visserligen var de här på Lick It Up-turnén också, men jag tror det, och det har Alex Bergdahl varit inne på också, att man hade den andra generationen var inte riktigt redo än, så han, som Alex sa, hade Creatures kommit 84 så hade den säkert tagits emot mycket helt annat sätt. Visst, de hade varit lite sena på boll, men den hade funkat i det landskapet alldeles utmärkt. Och sen får man ju tänka på att 82 Kiss var det funnits nästan 10 år. Ja. Det är ju väldigt lång tid då. På sin tid. Som hårdrocksgrupp så är det väldigt lång tid. Hårdrocksgrupper har ju problem att överleva länge. Det ska ju vara slitningar hit och dit. Så jag tror att det kan vara en kombination av att Kiss var ett gammalt band och att tiden hade sprungit ifrån dem helt enkelt. Man kan inte... Ja, vi gamla första generationen, vi hittar ju tillbaks 82. Tack vare den skivan. Då tyckte jag, shit vad bra det här var. Och så försökte man hitta bootlegs för att lyssna hur de lät på turné och sånt här. Så den var jättebra tyckte jag. Och 83 så var det ännu bättre. Då gick man och titta på det också. Och du lyssnade på skivan fortfarande lika hårt som Creatures och allt det här. 84, då var det helt okej, men då hade det ju blivit lite mjukare sound egentligen. Ja. Då var vi på väg, och sen 85... Det är väl inget... Jag gillade skivorna då också, men sätter jag på Asylum idag ofta? Nej, det gör jag. Creatures kan jag sätta på Lick It Up.
Och Animalize sätter jag inte heller på. Och så kom den ju ut 85 igen också på en ny version av Creatures med osminkat omslag. Och var det 85 den kom redan? Ja, den var ju Varför gjorde man det? Ja. Nej, men den är så dum. Jag hörde att man, både skivbolaget och Kiss, eller Paul och Gene i första hand, trodde så pass mycket på den skivan att men vi ger ut den igen så kanske vi säljer. Ja, skivan är ju bra, men man hade ju kunnat marknadsföra den på ett... jag tyckte inte det fanns någon marknadsföring för den ens en gång. Man har ju andra snubbar på omslaget också. Ja, man har fel gitarrister på båda. Ja, man lyckas inte fixa gitarristen på någon. Vem fan spelar på den här skivan? Ta han som är med i bandet. Ja, det är Bruce Kulley. Nej, det var Ace Frehley. Nej, det var någon jävla vingmutter i studion. Vem fan var det? Säger de då. Nej, men som sagt, jag tror att det är små saker som gör att det inte... Men sen hade ju Kiss, sålde ju biljetter som typ i Detroit och såna här saker. Då kom det ju en 8-9 tusen. Ja, det berättade Roger att det kom ju jättemycket folk. Och sen på vissa var det ju liksom 3 000 på 13 000. Ja. Och det är klart att det kan ju inte kännas så jäkla kul att gå upp på scenen och så halvtomt. Men det kan ju ha, som Roger sa då i den, att man bokar nog lite för stora arenor. Man trodde att man hade det i hamn. Skivan är bra. Men han gjorde den här missräkningen där att fansen var inte där. Och nej. Vi var otrogna. Det man skulle ha gjort som man inte kan göra i USA, det var i så fall att flytta scenen mera framåt för att få den här känslan av att bli en större publik. Men amerikanerna har ju sittplatser även på hårdrockkonserter. Och då är det väldigt svårt att i efterhand liksom flytta scenen framåt eller längre bak beroende på hur man ser saker. Det funkar med sittplatser nu för tiden på vissa hårdrockskonserter och sånt där. För att vi är mycket äldre och tycker att det är skönt att sitta. Ja. Men vad jag menar är att så det är lite lustigt egentligen. Ja, men det är lite lustigt. Vi har blivit äldre. Då accepterar när vi var unga. Nej, fy fan. Då skulle man ju stå på. Ja, då ska man stå. Och så, det som man kan jämföra Sweden Rock där. Åkte dit i 10-årsperiod. Ja, det var jävla viktigt att stå längst fram så långt man kunde. Sista året, vi kan ta det lugnt här bak lite och titta. Det var inte så... Och sen hade ju den festivalen blivit alldeles för stor för min smak. Alldeles för stor. Jaha, vad har du mer att berätta om Creatures nu? Jag tänkte om man vill se lite rörliga bilder så har vi såklart Rio. Om man är lite nyfiken på hur tanksen funkade så ska ni titta på Montreal den 13 januari 83. Then at the end of the table, I saw the drink we were looking for. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. Cold shit.
det inte den som har så jävla dåligt ljud? Eller är det Quebec som har... Nej, det är någon annan video. Det är nog Quebec det. Montreal, tyvärr är den inte komplett för han som filmade fick problem med sina batterier så han fick igång den på slutet. Men där får man se lite grann hur larvfötterna och det här hur det var tänkt som man inte ser på Rio-spelningen tyvärr. Så är man nyfiken på lite grann sceneffekterna ser det lite bättre på Montreal-spelningen. Det är så synd att vi inte fick hela. Och sen har vi några Super 8 men det får man inte prata högt om för de ligger inte ute. Jaha, oj då. Ja, men rätt vad det är, det här har jag hört. Rätt vad det är så är de bara ute. Ja. Men just för att det framgår ju inte riktigt vad man ville ha med den här tanksen på Rio-spelningen. Det är väldigt märkligt filmat tycker jag. Att man kunde ha filmat lite annorlunda när bomberna kommer och hur det liksom funkar. Men på Montreal så ser det mycket, mycket bättre hur man hade tänkt. Ja. Och sen kom den ju till Sverige då på Lick It Up-turnén och då var den ju inte alls... Nej, det var inte samma sak. Då var det en lite mindre modell. Ja. Någon var ju där och puttade ut Eric Carr så att han kom längre fram. Precis. Men de här Sydamerikaspelningarna var alla på stora ställen? En var ju någon Monsters of Rock-grej. Ja, nej, inte då. Var det inte, men var det inte någon slags festivalgrej i alla fall? Nej, inte 83. Du tänker på 94 du. Nej, jag tänker på 83. Var alla deras egna spelningar att det kom så mycket folk på för att se då? Ja, så var det ja. De måste varit jävligt billiga biljetter. Rio, Marcana Stadium, där var det 137. Och så spelade man i Belo Horizonte. Estadio do där var det 30 000. Och sen i Sao Paulo så var det 65 000. No opening act i Sao Paulo. Okej, det var inga någon sånt där. Men den tv-sändningen tycker jag är rätt så häftigt filmad för att du får ju den här han som börjar där, Keys in Brasil. Ja. Och det blir så, han är ungefär som en fotbollsreporter, alldeles uppvarvad och till sig där. Och de ska komma och spela spektakelrock där och publik, man får se springande publik och publik är vilda. Och sen finns det mycket presskonferens också. Och man ser ju på dem att där är ju Kiss glada. Man ser ju så här, shit, det här, vi är ju populära här. Och framförallt så är ju Gene, som Alex Bergdahl tog upp, Gene är ju så rå i Rio. Det syns verkligen hur förbannad, alltså han verkligen tar ut. Ja. Han är nästan lite övertänd. Som vissa fotbollsspelare kan vara på vissa fotboll. De är lite så här för mycket och så gör de så här, ja du får gult kort, okej, jag ska lugna ner mig. Det är lite det. Han ramlar ju på ett ställe där också, så här harvar där. Ja. Och sånt här, så att men jag tycker Vinny ser jävligt brutal ut på de där spelningarna också. Han är brutal. Fast jag vet att Johan Wallin tycker att han är felplacerad. Ja, alltså spelmässigt är det inget fel, men han ser så obekväm ut. Nej, jag tycker det är mer det här nonchalanta attityden. Ja. Att ni förväntar er Ace, men nu är det jag som är här. Och så står han där och hänger ungefär med kroppen med gitarr på. Ja. Han är ju väldigt smal, så att det är ungefär som en späd kropp som inte orkar hålla upp gitarr. Och han såsar och hänger och grejer och har sig, så att det är otroligt häftigt. Jag har alltid tyckt att han ser väldigt obekväm ut. Både i videos och när han spelar live. Jag vet inte vad, likadant med Vinnie Vincent Invasion. Det är precis som att han vet inte riktigt, vem är jag? Hur ska jag liksom röra mig här? Ska jag vara cool eller ska jag vara liksom lay back? Men han kanske är den här egentligen en studiemusiker som skulle inte ha gått ut. Ja. Eller så skulle de ha behövt en revival utav Sean Delaney. Nej, jag tror inte han skulle ha gått ut.
sammanfatta lite grann om Creatures så är det väl de här 5 soundboardinspelningarna om man är intresserad av ljud. Och så har du då Montreal och Rio på film. Det finns även Sao Paulo, men den är lite grynig. Ja, men man kan titta på dem. Ja, absolut. Det är roligt. Jag tycker det är en häftig period. Ja, nej, men som sagt var, det är en häftig turné och synd att inte flera kom, så att säga. Eller köpte. Ja, och synd att den inte kom till Europa. Det tycker jag är det största felet, tycker jag. Att det inte kom till Europa överhuvudtaget. Vi hade behövt en sista sminkad Kiss där, 82. Ja, om de hade kommit till Europa. Men det är väl det här osäkerheten. Albumet har inte sålt. Vem fan ska komma och titta på oss då? De skulle ha kommit bara till sig. Men jag hade ju gått. Det hade jag gjort. Och det hade väl du också, Bernt? Du hade också gått. Ja, det här är ju på den tiden. Vi hade gått allihopa där och varit jätteglada. Ja, nej, men de kände väl, för det var väl redan diskussionerna Kiss var här 1980. Kommer de verkligen att fylla det här? Och det var väl tal om, det är därför de fick Eriksdalshallen. Ja, jättekonstigt. Trodde väl inte att, vad fasiken heter han? Han som bokade... Johansson. Ja, precis. Hör du lökarna? Johansson, du hade fel. Ja, men det är ju inte lätt att veta. Nej. Det är ju pengar inräknat och det är alltid risker. Jag har ett svagt minne. Det här får någon kolla upp. Någon som har gott om tid. Jag har för mig att Isstadion under den här tiden, för Globen var ju inte byggd, för den kom 89. Jag har för mig att Isstadion höll på med någon form av renoveringsarbete när Kiss skulle komma. Sen om det var... Ja, det har gått ett sånt rykte att det var upptaget eller att det höll på med någonting. Fast samtidigt så var det ju en hockeymatch där Djurgården spelade väl hemma mot Frölunda, tror jag. Har jag fått kastat i ansiktet på mig. Och Frölunda var bra på den tiden? Eller? Ja, det vet jag inte. Men att det var i alla fall en hockeymatch den kvällen. Men samtidigt kan jag tycka att det kan ju inte vara riktigt skäl till att... Jo, men det kan det vara. De kunde ju ha fått vara på Söderstadion och haft en utomhusmatch. Nej, vad dum. Nu är det dags att stänga lådan, för nu kommer de här dumma förslagen här helt och hållet. Nej. Nej, men som sagt var, nej, men jag tycker att det är en rolig turné. Tyvärr blir de ju lite tråkiga som de brukar bli. Att det är bara i början de spelar de här godlåtarna. Keep Me Coming. Men det är ju Kiss i ett nötskal, så det är ingenting nytt. Det är alltid turnépremiären och så ett par spelningar efteråt och sen så går vi tillbaks till original setlist. Men kika gärna på Montreal på tuben, den ska finnas där. Ja, men den har jag för mig finns där. Montreal rekommenderar det. Ja, då. Den är riktigt bra. Och sen Rio är alltid ju med att Gene ser ju så förbannad ut. Han tänker nog lite grann på Polygram och så tänker han lite grann på... Jag har för mig att den här, vad heter han, Necro någonting han kallar sig för. Han har gjort såna här årsvideosar. Och han har nog gjort en årsvideo för Creatures också. Jag tycker den är riktigt rolig att titta på. Man kan följa där, han har fått in lite nyhetsreportage. Och då finns mer de här fundamentalisterna som jagar Kiss, och Kiss förstår ingenting. Vad har vi gjort? Vi sjunger bara om kärlek, man gör barn och grejer. Det är det enda vi sjunger. Det är ju nästan en egen podd och bara om alla... Ja, Bernt och jag ska spela in den, men vi har inte fått tummen ur röven på den där riktigt. Så att det... Jaha, du har fått ut in i alla fall. Ja, men då kanske vi är på G då. Men som sagt det är en intressant tid och det händer väldigt, väldigt mycket i bandet. Så att, men intressant tid. Helt klart. Och de är ju riktigt, riktigt bra också. Men som sagt vi har ju diskuterat varför det blev som det blev. Och då får vi njuta av det efterhand. Så är det ju. Ja, nu stänger vi och tackar. Tack Johan för en trevlig genomgång och tips på bra bootlegs. Tack. Tack. Hej hej.